Hej, jag heter Amanda Nygren och är 14 år och spelar in mittfältare i Eriksbergs IF och jag bor i Anneberg. Så det känns riktigt kul att ha med Eriksbergs stora talang Amanda Nygren här på julkalendern på gbgfotboll.com. Välkommen. Tack. Vi inleder intervju med 5 snabba frågor. Gothia Cup eller Göteborg Cup? Gothia Cup. Futsal eller fotboll? Fotboll. Instagram eller Snapchat? Snapchat. Vinter eller sommar? Sommar. Stenungsund eller Göteborg? Oj, Stenungsund. Så, vi börjar med första frågan. Så här, kan du minnas din första träning? Ja, det kan jag göra eftersom att det var en kompis som tog med mig till den och vi gick dit och var jättenervösa. Vi skulle spela med dem som var 2 år äldre, med hennes syster och dem, och vi kände ingen och vi var ju så små man jämför med de andra, så ja, den minns jag. Kände du redan då att det var liksom fotboll du skulle hålla på med? Ja, för jag har alltid tyckt om liksom fotboll och verkligen velat spela det och alltid gått ut med pappa på somrarna och liksom verkligen spelat, och det har jag alltid vetat. Mm. Om inte fotbollen fanns, vilken sport tror du att du hade utövat då? Jag har ju spelat innebandy och hockey i några år och även testat på handboll och lite sådana sporter. Så det är väl, ja, innebandy eller hockey hade jag väl, tror jag, fastnat för. Men jag tror ändå innebandy hade varit nummer 1 då. Ja. Hockey känns sjukt otippat, men vad spännande. Tycker du att flickfotbollen får den uppmärksamheten att förtjäna? Nej, det kan jag ändå känna att vi inte riktigt får, som att man kan bara ta ett exempel som när Sjögrön fick en cykel och Svensson fick en bil. Liksom det märks ju vilket, vad man lägger pengar och energi på. Liksom. Och det är samma, i mina förra klubbar så kunde ju vi tjejer få sämre träningstider än vad killarna. Så nej, det tycker jag inte riktigt. Mm. Ja, det är väldigt tråkigt. Jag vet att du är från Stenungsund, men du spelar i Eriksberg nu och hittade Eriksberg så här. Hur mycket betyder den föreningen för dig? Den betyder väldigt mycket, för jag kom ju dit för 2 år sedan och jag var ju inte så liksom utvecklad fotbollsspelare. Det var ju mest peta och springa för mig då, bara skjuta mål liksom. Men nu har jag ändå Robban och Thomas liksom format mig lite till den spelaren jag är nu, liksom att våga utnyttja andra saker som passa ibland och göra lite avancerade saker, så liksom de betyder riktigt mycket, och även själva gänget är liksom, de betyder mycket för mig, för vi är goda vänner liksom. Om du fick beskriva ert lag, vad skulle du säga då? Engagerade, liksom nästan alla kommer ner till träningarna varje gång liksom, och allt det där med gott humör och allting sånt, och väldigt motiverade till att bli bättre, så det är väl det tror jag faktiskt. Det känns som en ganska bra miljö om man skulle vilja bli bra på fotboll med. Ja. Det är skönt att ha likasinnade. Min bild av er säsong är att det inte har riktigt gått som man har tänkt sig. Har du och jag samma bild? Ja, eller vårt mål var ju inte att vinna serien, men vi vill ju, jag tror vi hade gärna velat bli bättre än vad vi var, för vi hade svårt ibland att vara samspelta, och det tror jag är lite varför det inte gick så bra. Vi vill gärna göra det själv många gånger av oss. Men sen så, och sen när vi åkte ut Gothia, det var ju riktigt segt. Men för det var ju bara ett mål, och vi kunde gjort, alltså vi hade kunnat gå vidare. Så det, men vi vann andra serien och det får vi väl vara nöjda med i år. Hur mycket av det har ni pratat om efteråt eller under säsong? Vi har väl inte pratat om det så mycket på det sättet. Mer vad vi liksom behöver förbättra har vi mer pratat om. Liksom att vi har ju många träningar efter vi har förlorat en match, kommit ner med ett helt annat fokus på träningen, och liksom verkligen nu måste det bli bättre liksom, för det är inte roligt att förlora 3 matcher idag. Ja, förutom serien så har ni hunnit med ganska mycket Gothia Cup som ni var inne på, men ni åkte även till Spanien och spelade en turnering. Ja. Hur gick det för er? Vi kom 4, åkte ut mot Kiruna som vi spelade mot även i futsal-SM då.
Och det var ju segt, men de var ett duktigt lag, så det finns ju inga ursäkter där. Hur var det att åka dit med hela laget och sådär? Var det en rolig resa? Ja, det var en skitrolig resa. Att få vara liksom utomlands med typ bästa kompisar och kombinerat med fotboll, det kan nästan inte bli bättre. Så det var härligt. Vad kul. Du fick ju åka med på Landskrona-lägret i somras. Hur gick det för dig och var det så som du hade förväntat dig? Det gick väl hyfsat bra. Men, och maten måste jag säga, den var faktiskt fantastiskt bra om man tänker utanför fotbollen. Och även att vi liksom, det var roligt att bo i stugan med nya tjejer och liksom lära känna nya människor. Och även fotbollen var liksom riktigt bra, för det var liksom gå ut och ha kul, släpp loss liksom, våga spela ut. Och det tyckte jag var riktigt kul och liksom vara så avslappnad också. Om vi pratar mer om det lägret här, kändes det som att du var given för det lägret, eller var det bara ett plus liksom? Given vill jag inte säga, men jag tycker att jag ska vara med där bland de 45 bästa liksom. För jag, så mycket som jag tränar, så tycker jag ändå att jag ska vara på den nivån liksom. Jag såg dig och många andra spelare i den här zonlagsturneringen ute på Lindevi för någon vecka sedan. Hur var det att spela med andra spelare från andra klubbar och hur gick det för dig? Det gick väl hyfsat bra måste jag säga. Vi vann ju 2 av 3 matcher. Självklart i början så var vi lite osammanspelade om man ska säga så. Men det var kul att spela med nya ansikten och träffa nya. Och det var liksom givande även för sig själv att känna på det lite. Och nästa säsong väntar ju runt hörnet. Det kommer bli ett väldigt händelserikt år för er. Alltså flickor 01 och pojkar 01. Med elitläger och sådär. Och landslagsuttagningar. Hur mycket tänker du på det? Självklart finns det i baktanken lite hela tiden. Liksom när man tänker på 2015. Och liksom, jag vet ju 00-orna. Liksom, det var ju mycket snack om det förra året. Men jag vill inte försöka tänka på det för mycket. Eftersom att jag måste ju spela nu för att spela i nuet. För att det ska liksom gå bra sen också. Känner du att du behöver förbättra någonting för att liksom ta nästa steg? Försvarsspelet. Och hitta de lätta passningarna. Göra det lätta. Spela på 1 och 2 touch, tror jag. Det är min svar. Och känns liksom elitlägret eller landslagssammanhangen som ett realistiskt mål för dig? Ja, det måste jag. Eller, det är ju ett mål för mig. Det har det alltid varit sedan jag liksom har vetat om vad det är. För så mycket som jag tränar för det har det alltid liksom varit någonting jag strävar efter. Om vi pratar lite nästa säsong då, så kommer ni, så är tanken att ni ska bilda ett damjuniorlag, har jag hört i alla fall. Är du redo för det? Ja, det skulle jag nog säga. Några av oss har ju känt på lite när vi spelade med juniorlaget innan då, de äldre 98-orna. Och det gick ändå liksom, vi fick ju ändå en plats där och så. Jag känner ändå att vårt lag är ändå redo att ta det steget med ny tränare och nya tjejer och bättre motstånd. Och spela med äldre, tror jag att det blir bra för din utveckling? Ja, det tror jag ändå. För att liksom, jag har nog alltid spelat med i alla fall de som är 1 år äldre. Och jag har alltid spelat 01-00-lag eller 99-lag till och med. Så jag tror det är bra. Om vi pratar lite om drömmar, så här, vad är drömmen liksom, i fotbollen? Det är ju att spela i PSG och en startplats i landslaget. Det har det ju alltid varit. Mm. Om vi pratar närmsta tiden, vad tror du att du gör om 5 år? Jag skulle gärna ha spelat några landskamper och även i Elitettan eller Allsvenskan om det går så pass bra. Det är väl det jag som... Får vi hålla tummarna? Ja. Tusen tack för att du ville ställa upp. Tack själv. Jag, Amanda Nygren, önskar gbgfotboll.com och alla deras läsare god jul och gott nytt år.